där. Därför kör man inte sådant. Och därför svarar man igång. Och han kommer genast med montren. Och mm. Det är fantastiskt. Mm. Det är här kommer han. Och där kommer han igen. Mm. Nej, det är så spännande detta. Det är fantastiskt. Och blodrypande. Och vilka. Vilka tänder, vilka tänder. Vilka hugg det är. Bara bestämma mig vilka skor jag ska på mig. Det är så himla svårt, det finns så mycket. Ja, stövlar kanske blir bra stöv. Nej, det kan inte vara bra. Nej, stövlar kan man inte ha inne. Det verkar inte klok och inte regnar här heller. Nej, åh gud vad dumt. Men det här, kan det vara? För att det här är någon slags sovsäck. Sovsäck. Nej, det vågar man inte ha, för då kan ju hela benet till att foten somnar. Kanske bara somnar, det är inte bra. Och jag tror inte att de... Usch, nej, de var inte bra. Otäckt. Men detta pjäxor, pjäxor är alltid... Ja, det är visserligen fel fot, men nöjd. Det var ja, trevligt, men man måste ju ha snö och skidor och sådär. Det har jag inte. Och inte passar det något vidare till den här klänningen. Nej, det blir inte bra, det går inte. Här då, här då. Det här då? Vad är det här? Det kan väl inte vara skor, det här är en stor... En slags tegelsten kanske. Man ska bygga med. Nej, det verkar faktiskt som om det är skor för här igen. Par till. Men sådana här kanske man ska... Kanske kan bli flera. Nej, sitter fast här. Tungt, det är kanske en hammare. Ja, det kanske är två skor då det här som man ska ha på fötterna. Men hur kan man göra sådana här skor? Här skor kan man väl inte göra. Hur gör man skor? Ja, hur gör man skor? Här är en bit koskinn som har färgats blått. Nu ska man klippa ut de olika delarna som behövs för att sy en sko. Först klipper man till tåhättan.
Inte den här gången på skon. Det är ungefär som att baka pepparkakor. Fast istället för att trycka ut hjärtan och grisar så trycker man ut tårätter. Sen trycker man ut sidostyckena, eller stansar ut, som det heter. Det är den här delen som man stansar ut nu till skogen. Det här är de gula dekorationerna som sitter på sidan av skogen. Och gör att den blir kanske lite snyggare. Ja, en likadan form använder man när man... Här är den formen för sulan. Först gör man innersulan. Det är den som man sätter på inne i skon. Det är den. Och nu gör vi yttersulan. Det är den som man trampar på marken med. Den är gul. Här är de olika delarna i en sko. Det är yttersulan, och så är det innersulan där, eller bindsula som det också kallas. Och så hade vi ett sidostycke. Behöver vi ett sidostycke till. Och så var det den lilla tåhättan. Och så hade vi såna där fina dekorationer också som satt på sidorna. De är ju inte alltid nödvändiga. Men de är ju ganska snygga. Jaha, nu är det dags att sy ihop skon. Då syr man ihop sidostyckena här. Där bak i hälen. Två sidostycken som är ihopsydda. Och så syr man på de där gula dekorationerna. Det blir ju snyggt med gul och blått. Och så är det också ett gult band runt kanten som gör att det blir mjukare. Det ser också ganska snyggt ut. Här syr man ihop tåhättan med sidostyckena. Ja, nu är överdelen nästan klar. Det fattas bara... Just det fattas de här hålen som skosnörerna ska gå igenom. De trycker man dit med den här maskinen. Det här kallas för en läst. Den ser ut precis som en fot. Fast den är gjord i trä. Den finns i olika storlekar. På den sätter man fast bindsulan eller innersulan. Sen spikas överdelen på sulan. Den här maskinen drar överdelen över tån
och viker in kanten under sulan. Det kommer värme ur den här maskinen som gör att skinnet blir mjukt och går lättare att vika in under lästen.